På linjen y är lika med 2x. Y är lika med 2x finns en punkt P som ni ser här på linjen här. Punkt P vars avstånd till origo är 24 längdenheter. Beräkna punkten P:s x-koordinat. X är större än 0. Så det betyder från den här punkten. Så, till den här punkten är det 24 längdenheter. Den punkten har koordinat så här. X och y. Men vi vet att x är x. Men y då? Vi har ju där. Y är ju 2x. Så från den är ju 2x. Och den här längden är ju x. Okej? Så ser ni att vi har vad heter den? Rektangel? Nej, triangel. Triangel som är rättvinklig triangel. Så för att lösa x behöver vi Pythagoras sats. Okej, så här, Pythagoras sats säger så här. C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2. Så har vi 24 i kvadrat. Det är vår hypotenusan. Vi kallar A för x upphöjt till 2 plus 2x. Vi lägger den i parentes upphöjt till 2. Triangel är det inte rektangel. Okej, då har vi 24 upphöjt till 2 är lika med x upphöjt till 2 plus 4x upphöjt till 2. Och då har vi 24 upphöjt till 2 är lika med 5x upphöjt till 2. Dividerar vi båda led med 5, med 5. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 24 upphöjt till 2. Dividerar med. Upphöjt till 2 dividerar med 5. Då har vi 115,2. Tar vi roten ur av båda. Så får vi x är lika med. Roten ur av 115,2. Så har vi ungefär 10,73. Längden heter. Så 2x måste vara multiplicerat med 2. 21,47. 47 längden heter. Undrar. Så den här P:s koordinat är. Jag undrar vad de har sagt i er bok. Om det är 10,7. Och sen 21,5. Det är intressant att se. Ska jag kolla. De har skrivit 10,7. Så den här x här. X där. Är 10,7. Och y är 21,5. Men de behöver bara p:s x-koordinat.